Hej, jag heter Madde Bukko Diakite, jag bor i Malmö. Och jag har en fråga till politikerna. Och det är, varför ska ni sänka våra pensionspengar nästa år med 4,3%? Om man tittar här i riksdag och departementet. Då ser man siffrorna och en liten grafik där som visar att vår pension, inkomstpensioner sjunker och blir ännu lägre än prisbasbeloppet. Det är mycket dåligt. När ska vi ha våra pengar tillbaka? Kan vi få dem tillbaka under 2011? Det är min fråga. Tack.